Härligt! Så, då var vi tillbaka igen med Utan spaning, ingen aning. Och det är fantastiskt kul att ni är här och tittar på oss. Vi pratar ju om de digitala kanalerna och alla möjligheter som finns när man öppnar upp dem från sin hemsida. När vi pratar med våra kunder så inser vi också att man har en stor vilja att använda de här kanalerna, men man kanske saknar en strategi var och när man ska använda de olika kanalerna för olika ärenden. Så känner du igen det, Jan? Ja, absolut. Och jag tror att med det här är, som du säger, en väldigt vanlig diskussion som vi har. Jag tror att också konsumenter upplever ibland också effekten av att företag inte har en kanalstrategi. Det vill säga att ibland så finns kanalen öppen och helt plötsligt så är den borta. Ja. Många gånger när det blir tryck i butiken, som jag brukar säga, så kanske man stänger av sin chatt. Och så hänvisar man till telefon. Ja. Och en del stänger av sin telefon och hänvisar till mail. Ja. Och så försöker man göra någon form av konstgjord andning där. Ja, och lite konstiga prioriteringar också. Det ska vi prata om. Absolut. Och det handlar väl väldigt ofta om att man kanske inte riktigt har gjort sin analys. Det vill säga att man är har en god insikt i vad är det för typ av kundkontakter och ärenden vi har. Hur kommer de in? Vad är det för typ av kunder vi har? Och sen baserat lite grann på den analysen titta på vilka kanaler är mest effektiva för våran verksamhet. Sen är det klart att det finns ju alltid ett tryck från kunder och trender och så vidare som ibland kan vara svåra att undvika. Men att man åtminstone har sådana basinteraktionskanaler på plats utifrån den här analysen. Vad är det för typ av ärenden vi har? Vilka ärenden är bäst lämpade i vilken kanal? Långa komplexa ärenden, kanske video, voice. Snabbare, enklare ärenden, repetitiva. Där man kan hålla flera dialoger igång samtidigt. Men då är chatt och messenger supereffektiva. Så att man förstår och har gjort den analysen tror jag är det absolut första steget i en kanalstrategi. Finns det något vanligt misstag som vi lägger märke till? Vi pratade innan om att man ofta prioriterar till exempel telefon före chatt när det börjar hetta till lite. Ja. Och det känns konstigt i vår värld. Ja, men framförallt kan man säga så här att om bolagen hade gjort en väldigt, väldigt bra analys och sen satt sin strategi efter det, så hade jag kunnat köpa att de ibland kanske då väljer att stänga av en kanal därför att den är mindre effektiv. Ja. Men tyvärr är ju inte verkligheten sån, utan man saknar egentligen hela analysen och det beslutet som grundat egentligen på siffror och statistik. Ja. Utan det man gör är att man stänger av kanalen, exempelvis chatt, och så hänvisar man till voice. Och så tror man att man har på något sätt åstadkommit en bättre servicenivå. Lite märkligt med tanke på volymerna man kan hantera, alltså voice kontra telefon. Kontra chatt. Kontra chatt. Precis. Men många gånger är man duktig på att chatta, kan man hålla flera konversationer igång samtidigt. Och det är lite grann som att ha en läckande båt där du har två personer i akten som har 2 skopor var. Och så har du 2 personer i fören som har 1 skopa var. Och så öser man. Och så ropar kaptenen till de som har 2 skopor att de ska slänga den ena och springa till dem där bak och hjälpa till. Men det sker ju. Vad är anledningen till att man gör så? Jag vet inte. Jag tror att ibland kan det vara så här att man internt har mycket, mycket tuffare mål när det gäller servicenivå på telefon. Eller att man är tvungen att rapportera det som ett av nyckeltalen uppåt i organisationen. Och det är någonting som alla känner till. Vad har vi för servicenivå på telefonen? Och så tittar man inte hur det ser ut på chatt och hur det ser ut på e-mail och så vidare. Utan det stänger man bara av och så gömmer man det lite. Men att man kanske inte har justerat sina servicekrav. Man kör på gamla mallar och sen så faller man tillbaka på det. Antagligen. Eller att man i ledningen bara känner till att jag ska alltid fråga, vi kollar voice SLA:n. Men vi kanske inte tänker på de andra kanalerna här. Kan det finnas ett motstånd bland medarbetarna att man faller tillbaka på telefon för man kanske inte är så van vid chatta eller jag tror inte att det är ett beslut som medarbetarna tar. Nej. Utan det är ledningen som gör det. Att nu stänger vi av den här kanalen och så skickar vi alla personer på voice-kanalen exempelvis då. Eller att man stänger av telefonen och bara hänvisar till mail. Och det där är ju någon form av konstgjord andning som egentligen inte leder någonstans. Nej. Utan det förvirrar kunden, det levererar en sämre kundupplevelse. Så att tillbaka egentligen till det vi pratar om, att fundera över vad är det för typ av ärenden vi får in. Hur hanterar vi dem bäst? Gör analysen och titta på hur funkar Messenger-kanalen eller chattkanalen i förhållande till voice?
Vad har vi för snittärendehanteringstider i de olika kanalerna? Vad har vi för kundnöjdhet? Ja. Vad får vi för effekt av att en medarbetare kan hålla 2-3 dialoger igång samtidigt i Messenger-kanalen kontra i Voice-kanalen? Där har du ett underlag och baserat på det så gör du din analys. Jag menar, det har aldrig hänt att jag har varit på en webbsida och där man har haft en chatt, stängt ner den och sen skrivit till kunden att nu har vi stängt ner chatten därför att du får mycket bättre och snabbare hjälp i Voice. Det ser man ju inte. Alltså finns det ingen strategi bakom det beslutet, utan det är liksom en gammalt ryggmärgsbeslut, eller så finns det ett tryck uppifrån ledningen att vi ska redovisa servicenivåer på telefon. Och det är det vi mäts på. Inte det bästa sättet att få mest ut av sina nya investeringar. Om man nu öppnar upp nya kanaler, om de kolliderar med varandra och man gör sådana här konstiga prioriteringar. Verkligen inte. Och det kommer ju andra aspekter här. Har vi mycket utav skriven kommunikation så kan vi också, när vi har mycket tryck, lägga på lite automationstjänster för att reducera en viss typ av kontakt. Ja, vi kanske bara har en bot som vi kopplar på då när vi har kö, och så har vi inte den botten på när vi inte har kö till exempel. Det är ju ett alternativ att kunna jobba på det sättet. Istället för att trycka alla mot en kanal och liksom egentligen döda den infrastrukturen som man har byggt upp för att kommunicera med sina kunder. Intressant. Finns anledning att komma tillbaka när det är stora pengar man kan tjäna genom att använda sina kanaler på optimalt, på bästa möjliga sätt. Då. Precis. Och också givetvis kundupplevelse med kundnöjdhet. Verkligen. Att vara tydlig mot sina kunder. Tack för att ni lyssnade. Så ses vi snart igen. Så får ni ha det så bra. Vi hörs. Ha det gott. Hej.